Hej, det är vi som är Polar Nacka, ungdomsteamet. Vi jobbar förebyggande uppsökande i Nacka kommun för att skapa trygga miljöer för Nackas unga. Var tydlig med att du inte tillåter att din ungdom röker, dricker alkohol eller tar droger. Var närvarande och tillgänglig, men skippa förhörssnacket. Ingen gillar att känna sig anklagad.